Hej och välkomna till en ny video. I dagens video tänkte jag visa er vad jag fick i julklapp igår. Jag tänkte att jag spelade in en video igår, men det blev inte för att min syster Mani var här med hennes son. Ja, det var ganska mycket som hände igår, så därför så blev det inte så. Men då tänkte jag att jag kan spela in en video nu. Då kan jag visa er en julklapp som jag fick av min pojkvän som jag öppnade, för vi bytte julklappar i måndags. Så då fick jag här av min pojkvän. Ett halsband med en gitarr på. Och så har jag fick en här av min kompis Elinda. Den lyser väldigt fint. Man måste byta batterier i den i alla fall. Men det gör ingenting. Den lyser i alla fall väldigt fint och byter färg och sånt. Så den fick jag av henne. Och så fick jag den här pyjamasen. Det är som en pyjamashöja. Plus byxor som hör ihop. Med sådana här pepparkakshjärtan som Miley är på. Så har jag fick jag den här mössan av min syrra Tove. Och så fick jag de här nyckelbanden av henne. Och det är två nyckelband och det står Musikhjälpen på båda. Och så fick jag den här. Som jag har med en mikrofon nu, men som det står Idol på. Och så brukar jag alltid få en paket i julstrumpan. Då fick jag den här i julstrumpan. Och det var den här lilla som också var i. Jag ska köpa godis sen idag, så då tänkte jag att då kanske jag ska ha godiset i den här. Det jag köpt. Men jag kommer snart tillbaka och visa fler julklappar. Så, nu ska ni få se vilka fler julklappar jag fick igår. Jag fick den här grovstrimlaren så att jag kan strimla saker. Och så fick jag den här mandolinen så att man kan, ja men då tar man den här plastgrejen och så håller man typ på löken eller gurkan och så gör man så här. Så ser du så här när man gör det. Och då tänkte jag att men då kan jag göra en gurka till exempel någon gång. Ska pappas syster få visa mig hur man gör. Och så fick jag massor med strumpor. Det är jättebra att ha. Och så fick jag, vill du se. Så blir det. Och så fick jag den här. Fina. Också jättefin, jag är supernöjd. Nu ska jag visa resten av julklapparna jag fick. Jag fick en sån här kalender av min syster Malin med bilder på min syster Malins son Julian och Ayla. Här är Ayla när hon var valp. Så den fick jag av min syster Malin, en kalender. Och så fick jag också ett foto på min syster Malins son. Hans skolfoto. Jag visar inte så tydligt eftersom att jag vet inte om jag får visa hans bild. Sen fick jag det här kortet av pappas syster. Där jag fick pengar av henne. Jag tänker inte säga summan för att inte, alla vill inte höra ens. Det finns ju de som inte får julklappar. Och då vill de inte höra summan. Sen fick jag det här kortet också. Av min mamma. Där står att jag ska, att det är ett presentkort. Det jag ska få, som gäller för kläder till. Det jag ska få köpa kläder och, ja, typ lite blandat grejer. Nu minns jag Malin, plötsligt att min syster Malin kom bjuda mig på lunch den dagen. Och det står ju som ingen vilken dag, utan den står bara. Så att det. Vi har inte bestämt vilken dag, vi får se vilken dag det blir. Och så fick jag här min syster Malin. Det är så här skumbad man
Ha i lite grann i badkaret så blir skum. Jättemysigt. Och så fick jag lite mer... Jag kan fortsätta på temat badgrejer. För jag fick som en ask av min kompis. Med badgrejer. Och då var det här. Man kan sedan tro att det här är rosévin. Fast det här är inte rosévin utan det här är badskum. Fast i en typ en sån flaska typ. Alltså den är mjuk. Och sen var det de här två också i den. Sen i samma var det de här. Så de här ska man tydligen lägga i kylskåpet. Och sen ska man, det är som när man med gurka för ögonen. Fast man lägger dem här i kylen så kan du använda dem här om och om igen. Och så lägger dem på ögonen. Nu kan man använda dem om och om igen. Och i samma var det också de här två badbomberna. Så det var det jag fick en kompis, Linda. Och så min syrra Tove fick jag ju som jag sa visa det där. Sen fick jag också den här, min syrra Tove och hennes flickvän. En sån. Det är också typ sån här badskum. Det är också en sån här badskum. Sen fick jag den här badbomben som ser ut som en sån. Luktar väldigt gott. Så fick jag en badbomb som ser ut som en nalle. Jag hade önskat mig bara bomber så då fick jag ju det. Och så fick jag den här som ser ut som en snögubbe. Och de här som är lite stora kommer jag dela på så att det blir som flera stycken. Det var mitt läppsyl. Nu ska jag ta smör mina läppar. Och sen sist men inte minst fick jag den här. En lökhackare så du liksom delar löken och sen drar du och så blir löken i bitar. Mycket enklare än att behöva stå och hacka så här om man typ börjar gråta. Så här är mycket mycket smidigare. Så det var det jag fick i julklapp. Men jag hoppas i alla fall att ni andra har haft en väldigt god jul. Även fast vissa firar kanske inte ens jul. Och vissa kanske inte har fått några julklappar. Men ändå så vill jag önska er alla en god jul liksom. Och jag vill också säga att jag tänker på dem som inte... På dem som är ensamma. Som kanske är ensamma som kanske inte har någon att fira med. De som kanske inte fått några julklappar för de kanske inte har själva inte har råd. Eller kanske har någon i sin familj eller någon som inte har råd. Och så tänker jag skicka extra tankar till de som har föräldrar som kanske brukar... Vissa har såna här föräldrar som dricker väldigt mycket. Och just till jul brukar vara föräldrar som verkligen dricker väldigt mycket. Så att jag tänker på de barn som har föräldrar som kanske inte har det så lätt hemma just nu. Under juldagarna och allting. Plus att jag tänker också på de som är. Ligger kanske på sjukhus. Och kanske inte fick fira julen hemma. För att de är på sjukhus. På sjuka barn. Så jag skickar all min kärlek till er som. Kanske inte firar jul. Eller till de som kanske inte har fått några julklappar. Eller de som kanske fick en julklapp. Men en billig julklapp. För att ens förälder kanske inte hade råd med. Men det man själv vill ha egentligen. Ja. Och så vill jag skicka en hälsning till alla er som ligger på sjukhus också. Som fick spendera sin julafton på sjukhus och sånt där. Och till er som har föräldrar som kanske dricker. Så att jag vill bara skicka att jag tänker på er. Och jag hoppas att ni har haft det bra. Att ni får ha det bra. Och får ha det bra ändå. Även fast... Livet kanske inte är precis som man har tänkt sig och allting. Och just nu i de här coronatiderna och allting så kanske inte heller blir som man hade tänkt sig och sånt där med saker och ting. Så jag vill bara skicka all min hälsning och massa kärlek till er som inte har, som kanske har det lite sämre än andra och inte har det så bra. Men det var allt för den här videon. Glöm inte att trycka tummen upp eller ner. Glöm inte att skriva i kommentarsfältet. Och glöm inte att trycka
premiumknappen och den lilla ringklockan så ni inte glömmer, så ni får en notis så att ni inte glömmer när jag lägger upp en ny video. Och så vill jag önska er en riktigt god jul och god fortsättning. Så syns vi, förhoppningsvis så kommer jag göra en video på fredag. Då är det nyårsafton, yay! Men jag kanske gör en video till i veckan. Men annars får ni ha det så bra, så syns vi nästa gång jag gör en ny video. Puss och kram. Hej då. Alla mina finisar.